Hej på er och välkomna till en ny video. Idag så är det 12 januari, det är fredag. Vänta, jag måste nysa. Klockan är 20 över 11. Och idag så ska vi åka till Köpenhamn. För att vi fick det i födelsedagspresent tänkte jag säga, i julklapp av Karls föräldrar. Då blir det alltså ja, Karls föräldrar, jag och Karl och Karls syster och hennes kille som ska åka. Och vi ska ju då på något som heter Wallmans Dinner Party. Jag vet inte exakt vad det är, men det är typ så här fyrrättersmiddag, det är show och det är dans. Det är det jag har fått till mig och googlat lite. Så det ska bli jätteroligt och spännande. Så att vi kommer vara där idag, det är ikväll och sen så åker vi hem imorgon. Så att jag har börjat dagen med att gjort klart stallet. Jag har fixat mig. Nu håller vi på att packa lite här. Och vi ska hinna äta lite lunch innan vi blir uppplockade. Så det här ska bli superspännande och ni kommer få hänga med. Dagens lunch. Lite korv och mos. Uppvärmt från igår. Gött. Eller korv och moset har jag gjort. Men ja. Alltså det är dock riktigt gott. Det är ost och baconkorv. Alltså det är... Det finns nog ingen godare korv. Dörr stänger. Sådär. Usch, vilket hemskt ljus det. Dörr stänger. Även så Kasper följde med. Nu har vi packat klart allting. Vi ska in på Willys en sväng och köpa någon dricka till vägen. Och så är Karls föräldrar här nu. Typ snart. Är du taggad? Ja. Ska vi kul? Ja. Vi vet ju inte vad vi har att vänta oss. Garage. Men käk. Och sång och dans. Nu har vi kommit fram till Malmö och klockan är typ 3. Och nu så ska vi gå ner till tåget, för vi ska ta tåget över till Köpenhamn. Så vi har hittat Martina så att säga, Karls sida. Och vi ska åka alla tillsammans. Så det blir kanon. Let's go. I Danmark och nu så ska vi gå till vårt hotell, vi ska checka in, jag måste ladda min mobil, har så lite procent och klockan är 4. Sådär, vi har tagit oss till hotellet här i vårt rum. Wow, ska vi kika toa. Nej, vilket fint golv. Så nu är planen, när var det vi skulle mötas om 50? Ja, typ. Så jag ska sätta min mobil på laddning, måste jag göra. Jag ska locka mitt hår tänkte jag. Och sen byta om och så. Och sen ska vi dra. Ding, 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 ding. Så där, nu är jag klar. Jag har lockat till håret lite grann. Slängt på mig kläder. Lite blus. Skinnbrallor. Ni fick hjälpa mig att välja kläder på min Snapchat. Så följ mig där. Och ja, nu ska vi alldeles strax gå ner till lobbyn och möta upp de andra. Och det här ska bli otroligt spännande. Men jag känner absolut att jag är hungrig. Det var ju korven jag åt då. I förmiddags där. Strax innan lunch. Men nu tar vi helt enkelt och beger oss. Så spännande detta. Den här kan jag
ha lokal. Vi hade... Vi gick här på vägen hem och suktade efter något att knapra på. Vi har ju den här. Ja, så den ska jag öppna nu. Det är sjukt ändå, för det känns som att man har ätit massa. Men det... Ja, men det känns liksom... Jag kan ju liksom trycka någonting nu. Ja, men det är för att vi har käkat... Det har ju fått vara... En, vi har käkat finmat, hur man får ju typ... Det är inte så mycket på en tallrik liksom. En tredjedels portion. Ja, nej men det är det. Alltså det hade varit gött med lite pommes nu alltså. Och lite kebab typ. Vi stod och suktade utanför kebabish. Här. Vill du ha lite frukt så? Mm. Klockan är typ 11:30 nu. Medan andra röjer kvar på dansgolvet där. På Valmans. Så klampar vi hem. Ja, alltså alla vi klampar hem. Men ni fattar. Alla andra som är där. Här har du. Vad tyckte vi, Carl? Bra faktiskt. Ja, alltså det var väldigt bra. Det var roligt. Det var väldigt långt. Mm. Alltså det är ändå så här bra. För man får mycket för pengarna. Mm. Det var många timmar. Mm. Vi kom ju dit vid 6. Ja. Eller ja, det började... Typ 6. Det började 6:30. Ja. Vi kom dit 6. Började 6:30. Vi käkade ju soppa innan. Innan själva showen. Ja. Ja, men de kommer med soppan typ 12:30. Mm. Ja, i alla fall. Och sen slutade vi 11:00. Okej, och alltså det var bra. Sen var det väldigt mycket som... Alltså det är väldigt mycket sådana här old school classics. Och jag är ju bara 22. Så jag kan ju inte alla. Men det kunde inte du heller. Du var 8 år när Michael Jackson dog. Ja, men det är min kille. Vet du ens vem han är? Skoja med mig, jag har haft en hyperfixation med honom. Jag kan efter hans död. Men jag minns när han dog. Alltså jag gör verkligen det. Jag minns när Michael Jackson dog. Och då började jag kolla på massa dokumentärer. Och blev så här hyperfixerad. Jag har alltid haft såna hyperfixations. I alla fall. Det avslutades med Michael Jackson. Det var riktigt bra. Vad ger vi det? 1-10? Ja. 9-10 typ. 8. Ja, 8, 9 och 10. Men det var ändå... Det var bra. Mm. Det var bra. Även för mig som inte gillar sånt där. Har du ätit upp den? Det var fräckt. Nej, så nu är jag otroligt sliten. Det har varit en lång dag. Jag gick ju upp vid 7. För att åka till stallet. Så att nu så ska jag ta och sminka av mig. Hoppa i säng. Vi ska upp och äta frukost 8:30, va? 8:30. Mm. Och så får vi se vad den dagen tar oss. Det verkar som att vi ska gå lite i Köpenhamn. Ja. Och sen rulla hem. Jag ska kolla vädret. Ja. Nej, så det är planen. Vi ses imorgon. God morgon på er. Nu är klockan 8:30 och vi ska gå till hotell och frukosten. För frukosten. Det blir intressant att se vad de har. Let's go. Se om det finns något jag kan äta. Det hade varit underbart. Lite bacon. Lite, bacon. Och lite äppeljuice kanske. Finns flingor. Jag kan inte äta flingor. Eller jag kan äta havrefrans. Jo, jag kan äta cornflakes. Men jag gillar inte sånt. Glutenfritt också. Ja, lite frukt vill jag ha. Jag hör typ att det regnar. Eller hör du att det regnar? En bil. Jag har ätit frukost i alla fall. Och vi ska checka ut från hotellet. Och sen så är väl planen att vi ska gå lite i stan. Jobbigt med min väska bara. Men det löser jag. Traska runt lite. Klockan är ju bara 10 typ. Så att vi har gott om tid. Innan vi ska börja rulla hemåt helt enkelt. Det ska bli kul. Kallt dock. Så jag har med mig mina öronmuffar. De kommer jag behöva idag. Och 14. Ja, det gjorde vi igår.
Ingen har spytt, va? Nej, det hoppas jag inte. Hej! Hej på dig! Åh, ni var själva. Har ni inte överlevt natten? Det var förödande, va? Hemskt. Hemskt. Nej, nej, jag har sovit, va? Jag har sovit. Du luktar bajs. Har du bajsat precis? De är typ knappt röt maten. Alltså de måste ha sovit så hårt. Gud vad jag är glansig. Alltså kolla på hur lite de har ätit maten. Alltså de har nog liksom sovit sen vi lämnade. Alltså det är knappt ens rört ur. Vi svängde förbi Max på vägen hem. Och nu ska det dammas. Jag har inte ätit lunch. Vi åt ju frukosten sist. Det är det senaste vi åt. Så nu ska det ätas. Det blev inget avslut på den här videon. Eftersom att vi var så slitna när vi kom hem. Vi käkade Max. Och sen jag bara tog däckade i soffan. Alltså det var liksom på en gång. Men jag vill summera helgen. Och alltså det var verkligen riktigt bra. Alltså när vi kom hem till hotellet efter showen, alltså vi var så trötta. När jag sitter liksom och redigerar, alltså vi var zombies här. Alltså vi var så trötta när vi skulle förklara hur det var. Men alltså det var verkligen riktigt roligt. Vi hade ju typ inga förväntningar, för att vi visste typ inte vad det var vi skulle på nästan. Och det var typ kul, för att då blev det verkligen så här all surprises. Men det var ju som sagt då en show där de sjunger massa olika så här kultartister. Det var typ så här Aqua, George Michael, Michael Jackson, Wham, alltså mycket sådana artister. Sen så var det lite inslag av nyare artister som typ Billie Eilish och Sam Smith och sådär. Och alltså det var riktigt, riktigt bra. Och alltså de här artisterna, alltså de sjöng så bra. Alltså det var helt otroligt vad de var duktiga. Jag var så imponerad. De verkligen bara slayade på ett sätt. Och sen maten, jättegod. Sen är det ju liksom så när man är på såna här fina restauranger. Det är ju inte jättemycket mat. Men det var väldigt gott. Och jag såhär, jag brukar vara rätt kräsen av mig. Men alltså jag tyckte om allting. Så det var faktiskt väldigt kul. Det var så kul att liksom se hur i början av showen så var alla, liksom hela publiken lite såhär stel. Alla bara såhär, ja, wow! Och sen i slutet, alla bara röjde loss. Alltså det var liksom napkins in the air. Alltså det var dansgolv. Det var sjukt alltså. Nej, så att har ni haft tanke på att gå på det här, det tycker jag absolut ni ska göra det. Som jag förstått så finns det ju i Stockholm och Göteborg också. Vi hade en riktigt bra helg. Och det var faktiskt min och Karls årsdag också. När vi var iväg. Så att det var kul att kunna fira det på det sättet. Vi firade ju 5 år. Tillsammans. Hur sjukt? 5 år. Tusen tack hörni för att ni kollade på den här videon. Jag hoppas att ni tyckte det var kul att hänga med. Så får ni ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!